Kvadraten A har arean 25 areaenheter och kvadraten B arean 16 enheter. Areaenheter. Linjen i figuren går igenom kvadraternas hörn. Bestäm ekvationen för linjen. Så vi har ju 5 här. Därför är det 25. Och det måste vara 5 här också. Så 5 gånger 5 är ju 25. Så den här är ju 5 och 5. Och den här nu då. Vi har ju 4 här. Och vi har också 4 här. Men 5 plus 4 är ju 9. Så vi har 9 och 4. Där. Okej. Då kan vi läsa K som är i 2. Oj, någon går där nere, är uppe. X2, så tar vi X1, jag är i källaren. Okej, okay. I2. Det är ju 4, så tar jag med 5 genom 9, så tar jag med 5. Så har vi negativ 1/4. Okej. Okay. Det är vårt K. Och M, vet vi inte N, vi kan använda en av dem. X och I, så har vi I är lika med KX är därmed M, det är den som vi kommer att använda. Så I är ju 5. K är ju negativ 1/4. Multiplicerar med 5 är därmed M. Så 5 är lika med negativ 5/4 är därmed M. Så om vi adderar båda led med 5/4. Då får vi den här är 0. Så har vi m är lika med. Om vi förlänger 5 med 4. Så har vi 20 adderar med 5/4. Så m är 25/4. Mm. Då har vi i är lika med negativ 1/4 x adderar med 25/4. Man kan sätta in dem i samma nämnaren 4. Så har vi negativ x är därmed 25. Det här är okej redan. Man kan göra på det sättet. Eller man kan göra ännu snyggare. 25 minus x genom 4.